Kakelkökets middag. Idag så ska jag laga en chili sin carne. Och det betyder alltså en chili con carne utan kött. Och jag kommer använda mig av vegofärs istället, för det tycker jag är mycket godare. Och den här grytan kommer bli väldigt god och liksom varm, härlig. Lite mildare i smakerna än kanske en klassisk chili. Så den passar perfekt för alla barn. Jag börjar med att hacka löken. Basen till den här grytan är väldigt enkel. Det är hackad vitlök, lök och sen så kommer jag steka det tillsammans med paprikapulver och lite cayennepeppar. Och det är inte för att få det starkt utan bara få extra smak. Och sen så kommer jag i färsen, jag kommer i bönor, krossade tomater och även lite japansk soja för extra umami. Det är gott att steka löken ganska hårt när jag har en gryta. Just för att det ger extra mycket smak. Så det gör liksom ingenting om den blir lite bränd i botten. För det kommer koka bort sen när vi tillsätter de krossade tomaterna. Min son, han är bara 1,5, men han älskar den här typen av grytor faktiskt. Så jag tycker verkligen att ni ska prova på era barn där hemma. Vegofärs så kan du faktiskt använda precis vilken vegofärs som helst till den här rätten. Jag använder mig av fryst vegofärs i det här fallet och det är så himla smidigt för det är bara rakt från frysen ner i kastrullen och sen så ska det bara koka klart. Sen så kommer jag tillsätta krossade tomater, soja, lite vatten och de vita bönorna och så ska allt koka ihop till en härlig gryta. Chili sin carne kommer jag servera väldigt klassiskt kokt ris, men även en inlagd jalapeño eller inlagda jalapeños. Väldigt enkelt att göra. Jag kommer skiva upp färsk jalapeño och sen så kommer jag blanda det med en lag på vinäger, vatten, socker och lite salt. Och jag kommer koka upp den så att sockret löser sig, hälla på och sen så får jalapeño och lagen svalna i en skål i kylen tills det är dags att äta. Och servera det här på sidan för det kan ju vara lite starkt för barn att äta inlagd jalapeño. Sin carne är klar och den smakade fantastiskt gott för jag smakade precis. Det måste man alltid göra. Och jag serverar den med helt vanligt kokt ris och självklart gräddfil för att få den här krämiga, härliga smaken tillsammans med grytan. Receptet det finns på köket.se. Hej då allihopa!